Har du undrat vad alla kamerainställningarna till din drönare faktiskt gör? Eller varför du inte får samma kvalitet på dina videos som du ser på YouTube eller i produktreklam? I den här videon så kommer vi att bjuda på en liten kurs i grundläggande kamerakunskap och flygfotografering med drönare. Det kommer att bli en ganska matig video, så för att ändå hålla det relativt kortfattat så har vi valt att enbart fokusera på fotografering med RGB-kamera. Och kommer inte att gå in på LiDAR-scanning eller termisk sensor i den här videon. Om du är intresserad av LiDAR-scanning med drönare så hänvisar vi till våra två djupgående videor om DJI Zenmuse L2 som ni hittar här. Sedan så får ni jättegärna prenumerera på vår YouTube-kanal och klicka i ringklockan för notiser om kommande videos. Vi producerar i genomsnitt två videos per månad om allt från produktnyheter till tekniska guider. Till case-studier där ni kommer att få följa med oss ut på uppdrag och se utrustningen vi säljer användas i praktiska situationer. Att ni gillar, kommenterar och prenumererar gör stor skillnad för oss och vi uppskattar det oerhört mycket. Alla moderna drönare som du känner till för RGB-fotografi och filminspelning använder en variant av vad vi kallar för CMOS-bildsensor. CMOS-sensorn använder ett rutnät av individuella ljuskänsliga pixlar till att konvertera det inkommande ljuset till elektriska signaler. Det finns två huvudsakliga variabler här som vi vill att ni tar med er. Storleken på sensorn samt antalet pixlar. Låt säga att vi har en sensor med 20 megapixlar eller 20 miljoner pixlar. Då kommer den att ha en viss ljuskänslighet och det resulterande fotot kommer att ha en viss detaljupplösning när det visas på skärm eller ska printas ut. Behåller vi exakt samma antal megapixlar men ökar storleken på sensorn och därmed även storleken på pixlarna så får vi en högre ljuskänslighet vilket i regel innebär bättre bildkvalitet och lägre brus i våra bilder. Behåller vi istället exakt samma sensorstorlek men dubblerar pixelantalet från 20 megapixlar till låt säga 40 megapixlar då har vi många fler pixlar på samma yta vilket ger oss en högre upplösning och förmåga att printa större och mer detaljerade motiv. Men vi får en relativt sett sämre ljuskänslighet. Upplösning är viktigt i viss mån. Omkring 20-24 megapixlar är en bra utgångspunkt och fullt tillräckligt för högkvalitativ fotografering och fotogrammetri i de flesta sammanhang. Men det är storleken på pixlarna och den tekniska standarden hos själva bildsensorn och bildbehandlingen som är absolut avgörande för bildkvaliteten. Så hellre en större sensor med cirka 20 megapixlar än en pytteliten sensor med uppåt 100 megapixlar. För att kontrollera exponeringen, det vill säga hur mycket ljus som når sensorns pixlar, så används en slutare. En slutare, den kan vara antingen mekanisk eller elektronisk. Förenklat så kan vi säga att en mekanisk slutare fungerar som en gardin som går ner framför sensorn, medan en elektronisk slutare inte har några rörliga komponenter, utan fungerar mer som en scanner. Båda varianterna har sina för- och nackdelar. En elektronisk slutare är mestadels överlägsen eftersom den inte är fragil, den orsakar inga vibrationer och den klarar också mycket kortare slutartider än den mekaniska slutaren. Eftersom den är helt ljudlös och inte blockerar sensorn så används uteslutande elektroniska slutare idag till videoinspelning i digitalkameror. Det finns dock ett par anledningar till varför den mekaniska slutaren har levt kvar och fortfarande är att föredra. Och för just flygfoto så kan man säga att den viktigaste är att du helt och hållet slipper bildförvrängningen, eller det vi kallar för rolling shutter-fenomenet, som kan vara ett problem med elektroniska slutare. Fenomenet beror på att en elektronisk slutare i regel inte läser av hela bildsensorn samtidigt utan från sida till sida. Det innebär att olika delar av bilden läses av olika snabbt och beroende på hur avancerad och snabb sensorutläsningen är. Så kan detta resultera i krökta linjer under snabba rörelser, både under video och stillbild. För er som sysslar eller tänkt syssla med fotogrammetri är rolling shutter särskilt oönskat, eftersom det påverkar geometrin i dina data. Det är därför som du i regel hittar mekaniska slutare i kamerasystem hos drönare optimerade för fotogrammetri. Nämnas bör att det finns elektroniska slutare som läser av varenda pixel på sensorn samtidigt, de kallas för globala elektroniska slutare. Men än så länge så är de ganska sällsynta och har först nyligen börjat leta sig in i volymförsäljning av high-end-kameror. Vi kommer definitivt se en ökning av globala slutare framöver och på sikt så tror jag att rolling shutter-fenomenet kommer att vara ett minne blott. Men fram tills dess så är mekanisk slutare fortfarande det absolut säkraste kortet för fotogrammetri. Där det är väldigt viktigt att få geometriskt korrekta data medan kameran rör på sig.
Annars så kan du behöva stanna upp med drönaren vid varje bildtagning för att minimera rolling shutter-effekten, vilket innebär att uppdraget kommer att ta mycket längre tid. För att koncentrera och böja ljuset så som vi vill in i sensorn och få ett önskat perspektiv så använder vi fotooptik, även kallad fotolinser eller kameraobjektiv. Detta är en hel vetenskap i sig ska sägas, men kortfattat så kan vi säga att optik varierar extremt mycket i utförande, prestanda och pris. Optiken har alltid en viss så kallad brännvidd, även känd som bildvinkel eller zoom. Den anges nästan alltid i millimetervärde utefter vad bildvinkeln blir på en 35 mm sensor eller fullformatsensor. De vanligaste brännvidderna, framförallt för små drönare med fast, det vill säga ej utbytbar optik, är 24 och 28 mm, vilket klassas som normal vidvinkel och passar särskilt bra för flygfoto. Mer avancerade drönare, framtagna för kreativa fotografer och filmskapare, kan ha flera små kameramoduler med olika brännvidd, från vidvinkel till lång zoom. Lite som en iPhone 15 Pro på steroider kan man säga. Med de allra mest ambitiösa foto- och filmdrönarna så kan du till och med skruva av och på olika objektiv, likt en professionell systemkamera. När du har införskaffat rätt kamera och rätt drönare för ditt användningsområde så är det dags att ge sig ut och börja fotografera och filma. Då finns det fyra huvudfaktorer som vi ska ta hänsyn till när vi ska exponera bilden. Vi har slutartid, bländartal, ISO-värde och vitbalans. För filmning så behöver vi också ta hänsyn till vår bildhastighet eller vår framerate. Du har säkert hört uttrycket FPS eller frames per second. För stillbildsfotografering så använder vi helt enkelt en kombination av slutartid, bländartal och ISO-värde för att få en korrekt exponerad bild. Slutartiden, den avgör hur länge sensorn är exponerad för ljus. Fotograferar du ute i strålande sol så kommer du troligtvis att behöva ha en väldigt kort slutartid, till exempel 1/2000 sekund eller kortare. Medan du i mörkare scener kommer att behöva ha en mycket längre slutartid, det vill säga låta sensorn absorbera ljus under en längre period. Ha bara i åtanke att allt för långa slutartider kan ge upphov till rörelseoskärpa. Det är oftast oönskat men kan vara ett kreativt val i vissa situationer. Bländaren är en annan faktor som styr det inkommande ljuset genom att reglera hur stor irisöppningen är. Ju lägre bländartal, desto större öppning. En bländare på f2.8 till exempel ger mer ljusinsläpp än en bländare på f4 eller 5.6. Ett bländartal på f14 eller f16, vilket är minimum i många kameror, innebär att väldigt lite ljus når in till sensorn. De mindre och enklare drönarmodellerna som DJI Mini-serien till exempel har i regel en fast bländare, det vill säga du kan inte ändra bländartalet själv. Har du möjlighet att ändra bländartalet däremot, vilket du kan på till exempel DJI Mavic-serien, så bör du notera att optik, särskilt till små kamerasystem, i regel presterar som sämst när bländartalet är som störst eller som lägst. Så vill du säkerställa att bilderna blir så skarpa som möjligt ut i kanterna så brukar det vara god praxis att blända ner ett steg eller två från vidöppet, till exempel till f4 på en kamera med störst öppning på f2.8. ISO-inställningen är ett sätt för oss att öka kamerans elektroniska ljuskänslighet. ISO:n har alltid ett grundvärde. Ökar vi ISO-inställningen därifrån så får vi ljusare bilder, men vi introducerar också mer brus i bilderna. Olika kamerasystem är naturligtvis olika bra på att behandla brus vid höga ISO-värden. Men så småningom så kommer vi alltid komma till en viss nivå där mängden brus blir ett problem. Så behöver vi mer ljus så är det alltid bättre att uppnå detta via antingen en större och ljuskänsligare sensor, en större bländaröppning om tillgängligt, eller en lägre slutartid. Om det är ett alternativ, ISO:n bör ses lite som en nödlösning. Vissa kamerasystem, till exempel de vi hittar i Mini 4 Pro och Inspire 3, har faktiskt två separata kretsar med olika grundvärden, ett lågt och ett högt. Det betyder att vi kan växla mellan en grundinställning som passar bra för dagsljus och en som är mer optimerad för kvällsljus, utan att brusnivån påverkas. Det kallas i marknadstermer för Dual Native ISO och är väldigt praktiskt. Vitbalansinställningen låter dig sätta en vitpunkt för korrekt färgbalans i bilden. Vid filmning utomhus så kommer du oftast att vilja använda ett värde på omkring 5000-5600 Kelvin som representerar normalt dagsljus, eller omkring 6000-7000 Kelvin under molniga dagar. Vid inomhusflygning med taklampor som har en annan färgtemperatur än solen så kan du behöva sätta värdet någonstans omkring 2800-4300 Kelvin. Det är bara att testa sig fram och välja det som ser bäst ut helt enkelt.
Om du känner dig lite överväldigad av all info så finns det nästan alltid ett autoläge i kamerainställningarna som reglerar alla de här delarna automatiskt för att alltid få rätt exponering och vitbalans i varje scen. Det går självklart jättebra att använda medan du lär dig flyga och handskas med din drönare. Men för den som är intresserad av att fördjupa och förbättra sina fotokunskaper så rekommenderar vi alltid att gå över till manuella inställningar för full kontroll. Du kan i de allra flesta drönare välja om du vill fota i RAW eller i JPEG. RAW-bilder som behandlas ordentligt kommer alltid att ge bättre resultat men innebär mer arbete. Så välj RAW om du har tänkt bearbeta bilderna i efterhand, till exempel i Adobe Lightroom. Annars välj JPEG. För video så kan du oftast välja att filma i H264 eller H265 via en MOV eller MP4-container. Välj H265 som oftast ger bättre kvalitet och mindre filer om du inte har en äldre dator som kan ha svårt att spela upp filer i H265. Professionella kamerasystem som Mavic 3 Pro Cine och Inspire-serien låter det också spela in i Apple ProRes eller till och med i RAW-video som tar enormt med utrymme på hårddisken men kommer att ge mycket mer data att bearbeta för att göra till exempel komplex färgbehandling. Beroende på vilken drönare som du har så kan du troligtvis även välja mellan ett visst antal färgprofiler. Vanligast hos DJI:s drönare är standardfärgprofil, HLG eller Hybrid Log Gamma för HDR-arbetsflöden, eller någon form av D-Cine-like eller logprofil. De här används för att ge mer latitud åt färgbearbetning via programvara som till exempel Premiere Pro eller DaVinci Resolve för den som vill ge videon en egen look och arbeta mycket med färg. För seriös filminspelning så vill vi inte ha vilken slutartid som helst utan det finns ett sweet spot förhållande mellan bildhastighet och slutartid som bestämmer mängden oskärpa i bilden och att vi uppfattar rörelse som naturlig och filmisk. Filmar vi 25 bilder per sekund, vilket är den så kallade PAL-standarden i Sverige och stora delar av Europa och Asien, så vill vi helst låsa slutaren på en 50-del sekund. Filmar vi 30 bilder per sekund så vill vi istället sätta den på en 60-del sekund och så vidare. Detta kallas för 180-gradersregeln. Eftersom en 50-del sekund är en relativt lång slutartid så kommer du snabbt att märka att dina filmklipp kommer bli väldigt ljusa eller överexponerade om du filmar mitt på dagen, trots att ISO-värdet står på lägsta möjliga. Och speciellt om du har en kamera där du inte kan justera bländartalet. Därför så behöver vi introducera ett nytt element om vi ska filma med korrekta slutartider som kallas för ND-filter. ND-filter eller Neutral Density Filter fungerar helt enkelt som solglasögon som du skruvar på kameran. ND-filter de varierar i styrka och DJI säljer i regel egna matchande filter antingen som tillbehör till sina drönare eller inkluderade i proffspaket som till exempel med Mavic 3 Pro Cine. De flesta drönare numera låter dig filma upp till 50 bilder i sekund eller mer. Detta kan användas antingen om du vill ha en mer silkeslen rörelse i videon än vad vi normalt associerar med tv och biofilm. Men det kan också användas för att sakta ner videomaterialet i efterhand. Eftersom hälften av 50 blir 25 så betyder det att vi kan sakta ner video i 50 bilder per sekund till halva hastigheten. Det är så vi får slow motion. Vissa drönare kan också filma i upp till 120 bilder per sekund vilket gör att vi kan sänka hastigheten ännu mer och verkligen få häftiga slow motion-effekter. För fotointresserade nybörjare eller arbetande fotografer som behöver en C0-klassad drönare, se vår förra video för en fördjupning i C-klasser, så rekommenderar vi DJI Mini 4 Pro som för sin storlek och vikt har en relativt stor sensor och fantastiska kameraspecifikationer. Här hittar vi, förutom 4K upp till 120 bilder per sekund, funktioner som Dual Native ISO för renare bilder i mörker samt förmåga att rotera kameran för högupplöst vertikal video. Vi kan inte justera bländare och vi har ingen optisk zoomfunktion, men ändå en väldigt kapabel instegsdrönare, både för nybörjare och för proffs som behöver något riktigt kompakt. För heltidsfotografer som är ute efter ett än mer kraftfullt och avancerat kamerasystem så kan vi varmt rekommendera DJI Mavic 3 Pro och Pro Cine. Här får du ett väldigt komplett foto- och filmpaket med tre olika kameror, där den bästa har en stor och fin 4/3-sensor med bildbehandling från Hasselblad. Den har också justerbar bländare och video upp till 5K.
De andra två kamerasensorerna är förvisso mindre och inte lika högpresterande, men de ger dig istället ett zoomomfång på 70 och 166 mm. För hardcore filmproduktion och för den som vill ha det absolut mest avancerade kamerasystemet för antingen påkostad reklamfilm eller för spelfilm, så finns det egentligen bara ett alternativ med integrerad kameralösning: Inspire-serien från DJI. Här så snackar vi om ett riktigt värstingssystem, ett kamerasystem på riktig high-end-nivå. Med videoupplösning upp till 8K, filmning i ProRes eller i RAW till en SSD-drive, 360 graders gimbal-rotation, dual native ISO, utbytbara objektiv och en fullformatsensor av liknande standard och kvalitet som du hittar i professionella cinemakameror, inklusive den som filmar mig just nu. Och för våra kära kunder i mätbranschen så rekommenderar vi såklart drönare med mekanisk slutare och anpassad funktionalitet för ruttflygning och RTK-arbetsflöden. Till exempel DJI Mavic Enterprise 3E som ni ser här, eller M30T och M350. Samtliga drönare som jag precis har nämnt finns att beställa via vår webshop, och flera har vi också producerat mer djupgående videor om, som ni kan se genom att klicka på någon av länkarna här eller nere i beskrivningen. Sådär, det var våran video om grundläggande kamerakunskap. Ganska mycket info såklart i en video, och ändå så har vi inte gått in på i närheten av allt som finns att säga om det här ämnet. Så ställ gärna dina frågor nere i kommentarerna så svarar vi så snabbt vi bara kan. Och glöm inte att ge videon en tumme upp om ni gillade innehållet. Som komplement till videon så kan nämnas att vi också har gjort ett blogginlägg under Swedron Media-fliken på hemsidan, som går ytterligare lite mer i detalj för den som är intresserad av att fördjupa sina kamerakunskaper. Det här blir troligtvis den sista videon som vi kommer att släppa under 2023, så vi vill passa på att önska er ett riktigt gott slut. Och så ses vi igen 2024 med massor av nytt spännande videoinnehåll planerat. Flyg försiktigt, ha det gott, och så ses vi i nästa video.